Paul Engström. Nu har du varit här i ett halvår. Ganska stor omställning från att spela basket i IOS och division 1 och Ystad division 3. Ja, det är stort. Det är stor skillnad. När du kom hit blir det som en chock, tänker jag. Nej, när man var på visit så hade med folk. Och liksom, ser man nog annorlunda då. Och sen så, nu känns det liksom normalt. Ja. Hur förbereder du dig för att komma hit? Fick du träningsprogram innan? Jag hade så fick det också, men inte som jag använde mig. Så när du kom hit, vilka känslor fick du i kroppen? Jag vet inte, det var mest man flyttade hemifrån faktiskt. Men annars så var det bra. Var det jobbigt att flytta hemifrån? Lite, men inte så. Jag hade min bror med mig, så det var... Saknar du Sverige? Nej, ibland kanske. Inte, jag tänker inte. Vilka dagar saknar du Sverige? Jag vet faktiskt inte. Inga dagar? Så, du kanske trivs bra här? Bara trivs, ja, jag trivs bra här. Ja. Basket ändå? Mina föräldrar kommer på besök, så det har varit bra. Så man saknar dem, men de kommer på besök, sen skypar man. Basket ändå? Du har 6 månader på college. Vad har du gjort dig som basketspelare? Ja, mycket bättre. Mycket bättre? Jag vet inte vad jag ska säga. Ja. Har blivit bättre. På vilket sätt har du blivit bättre? Aggressiva i spelet och spela mer fysiskt. Men det är det man behöver ta för kanske. Vi möter ju spelare här varje dag på träningen också. Du spelar match som kommer att spela i NBA inom en snar framtid. Ja, det är Michael. Han är duktig. Han är en av de bästa centrarna i denna ligan. Om inte den bästa. Hur är det att spela mot sådana bra spelare? Ja, det är bra. Det är mycket du... Han kan skjuta, han måste försvara liksom på alla sätt. Han är en snabb, explosiv. Han kan springa. Det är inte så att det, han har inte riktigt svårt för att röra sig. Och så är han 6'8". Stark man. Ja. Den bästa spelare du har spelat mot hittills, det kanske är jag, honom? Ja, jag tror han är den bästa. Igår mötte ni Vanderbilt och Jeffrey Taylor. Ja, just det. Jimmy Förlust, ja. Vi var först i ligan. Jag vet inte vad det är HVN om, men vi var först. Och Jeffrey då? 19 poäng? Ja, han var duktig. Dunkar någonting? Nej. Han dunkar ingenting? Det måste vara första matchen där han sköt några träer. Han sköt 3 alltså? Jag tror han sköt 3 träer i alla fall. Han var inte med. Det är positivt för svensk basket. Ja, han kunde skjuta. Han kunde skjuta bättre än jag tror. Du pratade med honom innan? Nej, inte tidigare. Men vi snackade lite. Vad sa han? Ja, du var med och tjänade och sen så lite efter matchen. Var han trevlig? Ja, han kommer vara trevlig. Kommer ju gå i draften nu. Ja, förmodligen. Ja. Nästa följer du Greppo eller något? Nej, han är beskadad. Men annars när han spelar? Ja, när han spelar så... Ja, jag vet inte. Det är bra.